to rumble! Can't touch this. Let me out of here! Tjena YouTubers! Idag, söndag den 25/6/2017, så är det min och frugans ettåriga bröllopsdag. Vi gifte oss där datumet 2016. Och som sig bör så köper man presenter till varandra. Och av min fru så fick jag helt enkelt en kajak! Helt ärligt alltså! Antingen någonstans långt där inne så älskar hon mig. Eller så vill hon bara att jag ska ut i huset. För alltså, jag är lite för exalterad för att börja hålla på och tänka på kameravinklar och sånt där. Men jag ska berätta lite grann nu innan jag packar upp. Jag ska ta fram kvittot. Så att ni får se här att det är fel kvitto. Att det är det jag ska ha. Har man inte pengar får man ha kvitton för att få röven att se stor ut. I alla fall. Köpte lite extra grejer. Kajak. Jula pratar vi nu alltså. Nu är det inga såna här exklusiva upplev kajaker och såna där saker. Utan det här är en jävligt simpel modell. Men som kommer duga till mig som har ölmag och chipstuttar. Och paddla runt lite grann i och förhoppningsvis bli av med helst chipstuttarna. Ölmagen går nog inte göra mycket åt. Men i alla fall. Kajaken kostar 2499 kronor. Sen köpte jag även denna dubbelpaddel. En sån här. Ska snart plocka ihop den. För 399. Det fanns andra modeller. Kändes inte lika tuffa och stabila. Så det fick bli en av deras dyrare modeller. 399 kronor. Dyra modell. Sen köpte jag även... vad fan köpte jag? Sån här sits med ryggstöd. Jag ska ta och packa upp den också så att ni får se alldeles snart. Jag går bara igenom det här först medan jag fortfarande har lite luft kvar i lungorna. Ryggstöd. 299 kronor. Det är alltså som en sits så att du får ryggstöd med. För den här kommer inte med någon form av sits. Sen köpte jag den minsta draggen jag kunde hitta. Jag tror fan den är 20 cm lång. För 49,90. Jag köpte 15 meter 8 mm rep. För lite småsaker här och var. Kan dra fast med en ö och lite så här saksamma. Köpte jag för 99,90. Och så köpte jag en glass till grabben för 16 kronor. Så summan av kardemumman blev 3362 kronor och 80 öre. Men det var en present från min kära fru. Tack hörde du. Men nu ska vi packa upp det här ståhejet och se ifall det är något att ha överhuvudtaget. Se ifall vi kan göra något skoj av det. Och eftersom det känns som det mest väsentliga så tar vi och öppnar upp det här kalaset. Jag känner att jag skulle haft vapen med mig för det var jävla vad tejpat det var. Så. Just nu ser det bara ut som en plastpåse. Men här under all plast och dyrlig gömmer det sig något alldeles magiskt. En gjuten plastbitejävel som går att ha i det blöta havet. Vi ska se här. Kolla här, kolla här, kolla här. Här har jag bubbelplast och svepa in mina beten i. Kolla, kolla, look at it, look at it. I can't believe it. Look här. Ett riktigt bra pris, man. Kolla. Här har vi det. Hoppas det där blåser över lite grann. Så. Vad har vi alltså här? Vi har lucka, står det. Och det var det med. Med en torr balja. Och ett jävla... Han är hela vägen här. Jag misstänker att den här också ska hålla sig torr, är det meningen? Där kände jag något. Här är en lucka till. Open. Jaha du. Här är en lucka till med en liten påse. Ja, men du ser.
du, det här var lite roligare än vad jag tänkte mig. Och så suger den åt där. Här. Här har vi ju för fan spöhållare. För fan. Då är det ju 4 stycken. Det är 4 stycken då. 1, 2, 3, 4 spöhållare. Nät och förvaring här. Pluggar. Ett papper som är helt meningslöst, det vet ni. Här är också några dräneringspluggar är det ju. Det går så små spår, så små spår här. Och där också, rätt ner bara. Här med, rätt ner. 6 dräneringspluggar. Coola bärhandtag. Coola och coola, funktionsdugliga. Är du, det här var... Tack älskling. Och bärhandtag framme, små öglar här. Misstänker att jag kommer ha nytta av dem till den där ryggstödshistorien. Här, vad är det här för en liten tratt? Titta, det är ju så att man kan tömma ut vattnet. Ifall det samlas inuti här på något sätt. Så är det en liten uttömningschauffräs. Tjolabung, tjolabom. Jajamän. Vi packar upp den här. Ja, ni kanske märker att jag är så sjukt ivrig nu. Alltså det här är succé. Succé. Det går bara att beskriva med ett ord. Succé. Så. Så. Lägger vi ankaret på. Locket på. Oj, oj, oj. Här var det en hemskans massa. Snören och knäppen och doningar och skitsaker. Ska vi bara lista ut hur en sån här funkar. Så. Ja. Jag misstänker att det sitter fast på något sätt. Det är en massa, det är mäskar här bakom den. Man kan göra lite små saker på olika. Typ pistol och sådär med sånt. Ja, det finns grejer att säga. Det ska vara coola funkar. På något sätt så funkar det igen. Så att säga sitt. Det här är något annat att säga. Vi gör så då. Och så kan vi tillbaka till stämma där på något sätt. Men det ska vara löst där alltså. Jag kan ska. Så, spänna. Ja, ja. Oj, det var mycket. Spännått. Så. Och så. Och så. Och så spännått. Och spännått. Så, jag misstänker att när man sätter sig här så kommer det här bli kalas. Kolla här. Här ska jag paddla runt. Bara tung, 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 tung. Så jävla gött! Det här är alltså så coolt. Så jävla coolt. Nu känner jag att jag kan spänna det här lite mer. Allt möjligt skit här. Så. Nu jävla, nu har jag ryggstöd. Men det känns som att jag hade velat sätta fast sitsen på något sätt. Kanske inte behövs. Har olika lägen av fötterna. Grymt. Så jäkla gjort. Den där ska jag tejpa fast eller någonting. Nej, för då kommer jag inte åt dem. Men, det ordnar sig. Jag sitter bra så länge jag har tyngd neråt i röven. Så håller det sig där det ska. Här var en liten sån. Vi måste packa upp padden med. Åh, jävla jävla. Ja. Nej, jag har i baken. Jajamän. Så. Nu jävlar. Sätter vi ihop den. Oj, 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 oj. Kolla här då. Jäklar vad det ska paddlas alltså. Nu har vi satt ihop det helt enkelt. Det som återstår nu är bara att provköra den. Men det ska jag göra någon annan dag. Nej, jag bara skojar. Det ska vi inte göra nu.
Så där paddlar en amatör kajak för första gången. Regnet kom som en käftsmäll rätt på pungen, men vad fan gör det när man har en kajak liksom? Jättebra förvaringar. Jag känner att jag kan röra mig i den. Jag vet vad ni kommer säga. Kan du stå upp i den? Jag åkte skateboard när jag var liten och jag tror att jag svalde mer asfalt än vad jag nötte gummi. Så jag väntar med det där med att stå upp i den. Men jag tycker att det känns suveränt. Jag känner att jag kommer få axlar utöver det vanliga när jag har en sån här i min ägo. Men fan vad kul! Så jävla roligt! Det finns en överhängande risk att den blir grön, gul och röd också. Men det får vi se. Ha det gjort så länge. Ut i naturen. Känn på att skit i att det är dåligt väder. Det finns inget dåligt väder. Det finns bara skitväder. Så kör på. Ni är grymma. Ha det riktigt gjort. Kör på!